Hallå allups, Widdish här med en produktivitetsrapport! Jag väljer att börja att göra de här videorna kvartalsvis, så får vi se vad som händer sen. Som jag nämnde i min update-video i december, kommer jag att försöka göra sådana här videor mer reguljärt för att hålla alla uppdaterade om hur det ser ut med produktiviteten av videor och liknande för mig. Sedan jag gjorde update-videon har jag lagt upp båda Campfrao Bridge-avsnitten på min kanal här, klippt ihop en demo-reel, gjort en video för Okamikon och gjorde en lite hastig och något försenad video till första april. Jag gjorde också en fan dub av några sketcher från anime-serien Pop Team Epic, men King Records har varit väldigt strikt om att inte låta mig lägga upp den på YouTube, så jag har lagt upp den på Twitter, men vill förstås försöka lägga upp den på en ordentlig videosajt, så antingen försöka jag göra en liten ram till videon, eller så ser jag om jag kan lägga upp den på Vimeo eller Dailymotion. Vi får se! Angående aprilvideon förresten, så nämnde jag i decembervideon att den aprilvideo jag gjorde för 2017 var något jag kastade ihop lite hastigt, då videon jag planerade att göra var något jag inte skulle hinna klar med i tid. Som ni förstår, och eftersom att Sness Mini inte fanns ute i april 2017, var årets aprilvideo också ganska spontan och oplanerad, så... ups. Skälet till detta är väldigt enkel. Jag glömde helt enkelt bort att den fanns tills typ mitten av mars och då var det en del i videon jag behövde filma och skulle inte få möjlighet till det förrän tidigast en eller två dagar före första april och... Nej, då bestämde jag mig för att göra videon med Sness och Sness Mini som backup helt enkelt. Nu vill jag ju inte vänta tills april 2019 med att lägga ut den videon, så öppen fråga till er! Borde jag försöka sikta på att få den här videon klar till första maj, då det användes som en light-version av första april när jag var liten? Eller ska jag istället fokusera på att först göra klart nästa UGO Bridge, som då kanske till och med kommer bli klar i april, och då kommer sagda anonyma aprilvideo komma ut i sommar någon gång? Så, hur går det med de videor jag jobbar med? Tja, Yu-Gi-Oh! Bridge 44 har jag spelat in nästan alla repliker till. Jag kommer att se till att spela in resten den här veckan och först då se om ni vill att jag gör klart det först, eller aprilvideon först, och gå efter besked jag ser då. Jag har jobbat lite med Yu-Gi-Oh! the Bridge-movie också, så det går sakta framåt. Sen har jag också den nya Bridge-serien jag tänkt börja dubba i och med att jag lagt av med Camp for a bridge och även om jag inte är redo att avslöja vad det är än, så går det framåt. För att det inte ska sluta som med Camp for a bridge kommer jag att göra klart fem avsnitt i taget av den och då lägga upp dem veckovis. Jag har satt rollerna för de första fem avsnitten och många har redan börjat spela in till det, så det rullar på smidigt. Så ja, så ser det ut just nu. Frågan som kvarstår, som sagt, är hurvida ni vill att jag fokuserar på UGO Bridge först och eventuellt får klart avsnitt 44 nu i april, eller ska jag sikta på att lägga upp den ett år gamla aprilvideon första maj istället? Skriv vad ni tycker i kommentarerna, så kommer jag att gå efter majoritetens åsikt när jag har spelat in de sista rubrikerna till 44. Det var allt jag hade att säga för stunden. Hoppas ni alla haft en jättetrevlig påskhelg och att ni kommer att gilla de framtida videor jag kommer att lägga upp här. Ajöss!